Det här är en Saab 99, årsmodell 76. Den är lite längre än en ordinarie. Den är förlängd med 77 cm och gjordes för kungens besök i USA 1976. Så han var på en turné i USA hela april då. Vad som var lite speciellt då, det var ju lite politiska, ska vi kalla det, det var lite stelt och tråkigt mellan Palme och dåvarande regeringen. Så då tyckte man att det är nog bra att Hans Majestät åker till USA i samband med 200-årsjubileet. Och då tänkte man att han ska nog åka Saab. Så det var ett febrilt arbete innan kungen åkte iväg och resultatet är den här då som förlängdes med 77 cm som sagt. Så 5,20 landar den in på, så det är snudd på att man behöver busskort för den. Så den har renoverats, den var i väldigt dåligt skick. Det är mycket bytt på den och ambitionen är att den ska se ut som den gjorde då 76. Så vad vi ser då, det är 7 säten. En ordinarie inredning som kan tyckas vara lite konstigt då på en sån här relativt lyxig bil, men jag tror faktiskt inte man hann med och fixa till en inredning då. Lackerade kungsblå och motorn då, 118 hästar, en standardmotor, GLE, EMS vid den tiden. Automatlåda, servostyrning, luftkonditionering, det är säkert något jag glömt då, men nu är det meningen att den ska rulla den här säsongen då och sorteras ut lite och kanske njuta av alla de här renoveringstimmarna och lite tillbaka. Den gick som, kommer jag inte ihåg exakt, men sent 80-tal så gick den som redaktionsbil på Tranåsposten. Och jag har kontakt med tidigare ägaren då, så att jag har fått lite information därifrån. Jag vet inte varför de valde just den här bilen, men den väckte ju mycket uppmärksamhet i varje fall. Sen har den varit uppe i Norrbotten. Den har gått på västkusten och från västkusten så tyckte en tidigare ägare att han skulle sälja den och då tog han den till Storbritannien. Gaydon, en Saab-klubbträff i orten Gaydon. Och där var det en engelsman som köpte den. Och den här engelsmannen, han tyckte då att Sverige är ett trevligt ställe så jag flyttat till Sverige och då tog han med sig bilen. Men bilen var aldrig registrerad i England utan den kom tillbaka då till Sverige igen då. Och det var av honom jag köpte den här då. Och det var så tidigt som 2005. Då var skicket väldigt annorlunda. Det var rost nästan överallt. Så det är väl 3,5-4 kvadratmeter plåt som är bytt på den. Så jag har väl lärt mig att svetsa den hårda vägen. Så. Och det är väldigt... Nu har du lite prylar där då som stör helhetsintrycket, men det är en vanlig förarmiljö, 4-dörrars. Och så är det speciella här, den här dörren är ju lång som en 2-dörrarsdörr, en ordinarie 2-dörrarsdörr på en Saab 99-900, men det är i själva verket en kombination av bakdörrar och en 2-dörrarsdörr då, som har svetsat ihop. Så att det är ett väldigt generöst insteg. Och så har man då 2 extra stolar som är fällbara. Nu ser du ju att de är uppfällda då för säkerhetspersonal till exempel. Så kan man då fälla dessa. Så fäller den ena där så du får lite referens. Jag vet att kungen har sett bilder på renoveringen som man fick på ett annat sätt då, så att förhoppningen vill jag kanske att kunna bjuda kungen på en tur vid något senare tillfälle i varje fall. Det vore ju kul att få visa honom det han upplevde då som ganska nytillträdd kung 1976. Så den här bilen, den fraktas ju över till USA och Hans Majestät turnerar ju större delen av Nordamerika under april. Men så som jag har fått det berättat så fraktades bilen från ena stället till det andra och så användes i officiella, medan han kanske tog flyget då mellan de olika. Men det var Boston, Aspen, Seattle tror jag det var också, mellanvästern och så vidare. Så det var en lång tur.
Det är så att det sitter ett system här, men mina efterforskningar säger att det har tillkommit lite senare då. Men det sitter ju då, som du såg där tidigare, en radio för föraren. Men just det där extra systemet det har nog tillkommit lite senare, men det får tillhöra bilens historia helt enkelt. Sen är det ju lite speciellt, jag hörde ett rykte från Linköping att den här bilen den var förstärkt för den hade extra breda trösklar. Men vad det i själva verket är, det var ett sätt att leda defrosterluften från ventilationssystemet hela vägen tillbaka till bakrutan då. Så att det där med pansar, nej det finns inget. Det är ingen förstärkning överhuvudtaget utan det är en Saab 99 som förlängts utan några förstärkningar. Säger väl en del om grundkonstruktionen. Och läget i världen då, kanske lite fredligare. Så. Ja, jag vet inte vad mer det är att berätta. Det sitter så kallade GLE-fälgar på den då som skiljer sig från de EMS-fälgarna genom att man har guld och silver istället för svart och silver. Efter diverse detektivarbete med bilder och så fick jag tag i rätt däck, de här Michelin XAS då, som var en sorts prestandadäck vid den tiden. Så de fanns nytillverkade så att det känns rätt där också.